Charlie Weimers, ni Sverigedemokrater vill ju riva upp EUs hela klimatpaket Fit for 55 som det heter, som innebär att utsläppen ska minska med minst 55% fram till år 2030. Varför vill ni göra det? Ja, det vi är rädda för det är ju en symbolisk klimatpolitik som egentligen inte gör någon riktig nytta. Och låt mig ta ett konkret exempel. Häromdagen rapporterades att här i Malmö så kommer det kommunala bostadsbolaget MKB att behöva investera 14,4 miljarder i energieffektivitet i sina hyreslägenheter. Och de meddelade väldigt tydligt att det behöver läggas på hyrorna. Sverige släpper nästan inte ut någonting från våra fastigheter. Ändå ska vi lägga de här astronomiska beloppen. Då tycker vi det är mycket bättre att man gör investeringar i länder som ligger efter, istället för att lägga den här bördan på vanligt folk i Sverige, exempelvis. Vad är ditt svar på Judiths fråga? Men låt oss ta ett exempel. En tredjedel av Afrikas energiförsörjning kommer ifrån kolkraft. Om Sverige istället kan investera i filter och carbon capture i de kolkraftverken, så får vi väldigt mycket mer utsläppssänkningar per spenderad krona eller euro än om vi gör de här dyra åtgärderna i Sverige. Det vill vi, men vi vet att Vänsterpartiet och andra, de kör på den symboliska linjen. Tack för övergången, för jag skulle precis gå till Jonas.